och välkomna tillbaka till Battlefield 1942. Vi fortsätter med axelmakterna och nu ska vi köra Kharkov. Och Kharkov, det är en exakt kopia vilken sida ni än kör på. Kör ni på den sovjetiska sidan så är det bara ta en bank och ta hills. Och på tyska sidan, ta en bank och ta hills. Tråkigt, ja, det är det. Men vi kör den i alla fall, den går fort och det är det viktigaste. Och här får man mycket hjälp av sina kamrater, vilket är kul. Så jag brukar snå åt mig en sån här det första jag gör. Så kan jag liksom ta med mig kamrater på vägen som inte får åka tanks. Du där till exempel kan komma här. Så, hopp in. Så. Här. Prutt på er. Struntar vi i dem då? Iggar vi dem fullständigt? Tanksen kommer ju vara ganska snabba här så att det är bra. Annars har man en hel hopp. Och varför de springer där nere till höger det vet jag inte. Men spelar roll. Vi ska i alla fall bara studsa över den här. Då hej och så fram till hit ungefär. Wobba. Så får vi stå här och vänta. Eftersom jag är snabbare än vad ryssarna är så är jag snabbast. Så, gott arbete soldat. Jawohl, herr kommandantor eller vad han är. Oj, Jesus. Ja, den här spelar ingen så stor roll. Jag kommer använda bössan på den här för att skjuta lite sovjetiska jaktnier och stormovikar. Nu är alltså jag fullständigt ointresserad av den andra banken. Jag kan, om jag vill, kan jag göra det. Men jag brukar faktiskt sällsynt sällan göra det. Så, ställer vi bara den där. Och så ställer vi oss här. Och så ska vi se om vi kan hitta fiendeplan. Och nu har vi ju redan fått det vi vill ha. Sådär. Måste han skicka ner en bomba? Vem är det som skjuter på mig? Ja, kriget är i alla fall full gång där nere som ni ser. Det är lite tanks mot tanks och lite annat skojigt och skojigt mot annat och sånt. Nu har jag bara en kompis där uppe. Undrar var Gistukan är någonstans. Nu har jag alltså ingen nytta av att ha den här längre. Så jag sticker väl bort till den här istället. Det jag kan göra är att jag kan simma ner och stötta mig på den banken där nere. Strandkanten där. För gör jag det, då kan jag få deras också. Åh, oh, det är mycket tyskar som känner saker där. Ja, alltså, visst skulle jag väl kunna ta de här och vespen. Wow! Oh! Vem är det som skjuter på mig? Sånt där som jag aldrig förstår. Passa på och innan den här kaboomar. Så. Alltså visst skulle jag kunna göra det. Det är bara det att då blir det garanterat problematiskt. Det går liksom inte att sikta så bra med den här. Plus att du står ganska dumt till. Största allmänhet. Men det är klart. Får du in en träff så är det ju, räknas den ju verkligen. Så. Ja, ni ser ju själva. 70 poäng. Tyckte jag såg några som kommer springandes där. Kanske går att skjuta på dem också. Så, där fick jag 2 poäng. Oj, där är någon som skjuter på jag. Då måste jag justera den. Så. Å andra sidan, skjuter han på mig så skjuter han inte på mina kamrater. Och det är ju alltid viktigt. Så ska han flytta på sig nu. Måste jag också flytta på mig? Ja. Vad kör han över sina kamrater? Japp, det gick bra den med. Ja. Nej, ni ser själva. Jag har redan fått hur mycket poäng som helst. Vi skjuter. Nej! Där har ni ett av mina stora problem. Nu måste han givetvis flytta den bara för att han tyckte det var roligt. Och varför? Ja, jag vet inte. Nu måste jag försöka hitta det där läget igen. Och det är inte det lättaste. Ah,
hopplösa kamrater. Men annars är de snälla faktiskt. De brukar hjälpa till. Och det är det viktigaste. Nej! Nästa galning. Och den har ni redan kommit igång med. Men jag ser inga... Jag tycker jag bara ser en massa trevliga, kamratliga. Nej, nu är det gott om flygplan uppe. Den där måste vara fiende. Nej, det var det inte. Och inte den heller. Ja, jag kan inte skjuta ner mina egna. Det kan jag skjuta på, men det vill jag inte. Alltså, vad är flygplanen? De har inte ens startat några flygplan där borta. Ja, vi får väl gå in i köket så länge. Det hinner vi inte ens. Att, nej. Ja, ja, där har ni den i alla fall. Den är enkel, snabb, totalviktori. Ni kan inte förlora på den. Det är bara så. Okej, nu är det dags att förflytta oss framåt i tiden, känns det lite som. Ses i den lilla tidsmaskinen.